och varmt välkomna till succéprogrammet Schulman Show. Välkomna panelen. Blygsamt klädd, Ann Söderlund. Är hon inte den vackraste marsipantårtan man någonsin sett? Ja, men hur gör du liknelsen till en marsipantårta? Det är den här. Här är inte den signalfärg? Den här? Jag ser inte färger, men de är väldigt lysande. Ja. Ja. Och det är väldigt fint. Det var inget... Nej, men var man inte prinsessa som liten så? Och så får man ta igen det nu. Och så klagar mina kompisar på att jag sitter och drar mig i håret och är uppsatt. Jaha, är sändningen så att du står... Okay. Jag sitter liksom så här, håller på småpillar. Ann Söderlund, du är ju... Vi kanske ska berätta det någon gång också. Du är ändå både författare och journalist och programledare och vad mer? Bloggare? Ja, bloggare, föredragshållare. Mm. En mediekvinna kan man säga. Toppmediekvinna. Marcus Larsson, du är Aftonbladets profilerade nöjeskrönikör och musiktyckare. Ja, det stämmer. Och vad, det är kul att du äntligen har lärt dig det. Jo, och vad är det man säger? Vad har du på Spotify-listan den här veckan? Alltså, det är väl typiskt den här frågan som du får. Ja. Ja, berätta. Ja, just nu har jag Niklas Nej, Visk. Nej, vad kul. Intressant. Ja. Ja. Det där måste du berätta mer om lite senare. Nej, okej, förlåt. Säg det. Vad har du? Nej, skitsamma. Men det är ingen idé. Du fattar, du vet ändå inte vad jag pratar om. Jag vet, det är faktiskt så. Vi kommer prata om musikaler istället. Vi kommer aldrig mötas där, du och jag. Nej. Men dig själv då? Hur skulle du presentera dig själv då? Ja, men programledare och författare. Du vill vara programledare. Ja, men... Gäst hos talmannen och så vidare. Ja, just, och så vidare. Ja, det var det. Jag hade en liten middag hos talmannen där. Jo, det var trevligt. Jag träffade Anders Borg som då inte ville berätta vad han hette när vi hälsade på varandra. Vilket jag tyckte var väldigt otrevligt. Vad sa han då? Peter Alm? Nej, jag sa så här, hej Alex Roman. Han sa bara hej. Och så gick han. Nej, vad otrevligt. Ja, och det tror jag att vår gäst kommer, jag kanske kan diskutera med oss lite närmare. För han är också politiker. Mm. Och en person som jag har varit och är väldigt nyfiken på. Och jag är väldigt glad att han har kommit hit. Och vi ska presentera honom sedvanligt med musik och pompa och ståt. Nu. Du är politiker. Du är miljöpartist. Du värnar om de grundläggande sakerna i livet. Du talar om fred på sånt sätt att det aldrig känns banalt, bara viktigt. Du är ung och vacker. Du är den nya tidens politiker. Du har historien bakom dig och framtiden för dig. Du kommer att bli en av de allra största. Det är en ära att välkomna Miljöpartiets språkrörskandidat Gustav Fridolin. Här. Hej, välkommen. Nu väntar vi tills du har kopplat in dig. Då kan jag kan prata så länge. Ännu en man, ja. Och framförallt, jag är väldigt generad, måste jag säga, till den här fina presentationen. Var det rättvist, tycker du? Det var väldigt snällt. Ja. Du kommer bli en av de största, så känner ingen press. Känner ingen press. Nej. Nej, och sen får frågan, är det rättvist? Mm. Vad svarar man egentligen på det? Svarar man ja, så är man... uppblåst. Ja. Svarar man nej så är man inte kaxig. Nej, men då är man tänk liksom... att du är amerikansk politiker, då säger du bara ja. Yes. Du har ju den egenheten att du är dels vacker och så, och dels så pratar du på ett sätt att också jag, som är då lite enklare i den politiska anden, förstår vad du säger. Det är därför som jag tror att du kommer bli en av våra allra största. Och därför hoppas jag att du också om 10 år, när du är statsminister, kan komma tillbaka och vara lite ödmjuk och komma tillbaka till den soffan där du en gång var. Och då var du inte språkrör. Förstår du min tanke? Mm. Det var ju väldigt snällt. Även jag skulle hoppas att det kommer en kvinnlig statsminister hit om mindre än 10 år. Mm. Kommer det hända, tror du? Det vore ju rätt kul om Sverige kunde kvala in i den där klubben där länder som Pakistan redan är med och har en kvinnlig regeringschef. Ja, och kan Finland, kan väl vi? Liksom. Ja, kan Pakistan. Ja. Men efter henne då? Efter kvinnan. Ja. Efter kvinnliga språk. Det är roligt också, det är roligt att vi tror att den här showen finns kvar om 10 år. Det är också, ja, det tyder på ett starkt självklart. Det är liksom ett väldigt starkt självklart. När vi har konstaterat att det så utgår vi från att resten av verkligheten ska utveckla. Men då har Alex ersatt Skavlan, så då kommer det komma vare sig. Exakt. Är det det som är drömmen? Alltså? Ja, det måste det vara. Att ta över efter norrmannen. Men måste du bli plirigare. Plirigare och lite gulligare. Och låta alla tala till punkt. Och inte hata kvinnor. Nej, det är också ett bekymmer. Ja, men det kan du jobba bort. Eller hur? Det är inte det, tror jag.
Jag tror att, vi måste kanske förklara, du är ju då miljöpartist. Alla vet ju liksom redan om att du kommer att bli det nya språkröret, men det är inte riktigt klart än. Allt ska avgöras i en stämma om 6 veckor, där du ska bli framröstad. Allting då, jag hörde nu, är det... Jag kan bli. Du kan bli, ja. Men det är 88% stöd inom partiet eller sånt där sjukt. Så det verkar som att det blir du. Man vet inte. Jag tror att alla som varit med i någon förening, vare sig det är hyresgästföreningen eller någonting annat, och ska gå till årsmötet, är lite så osäkra. Hur kommer det här styrelsevalet bli? Jag läste en artikel i Fokus. Jag läste en artikel i Fokus om hela S-tjosan. Ja. Där stod det att valberedningens namn var till och med dagen innan var Östros. Och sen så pang, så bara så vände det. Det är ju lite sådär man står utanför Vatikanen och väntar på att det ska komma vit rök och så är det val någon ny. Ja. Jag gillar nog, inte för vår egen kär eller så, men jag gillar nog demokrati lite mer. Mm. Ja, precis. Ja, men det är läskigt, men så där vet man, det är, i alla branscher är det sådär, man tror att man är inne, man är ute, man tror man är ute, man är inne. Alltså, på vissa, nu menar jag olika delar av, man tror inte man ska få ett jobb så får man det. Och så, men fan, där är jag ju given. Så bara. Du trodde att du skulle göra Mamma biten 2, fick inte det gigget. Vadå Mamma biten 2? Jag skojar bara. Sen stående skämt att hon gick till Expressen därför att hon ville göra Mamma biten, en sån här program, hobbyprogram som hade... För det skulle få göra radio med dig, det fick jag inte. Och jag drömde om brun i solen, men det gick ju åt helvete det också. Men det börjar bli mycket mer. Är du rädd för att, göra något stort? Vi ska ta upp det. Jag är rädd för att liksom få namnet hela vägen fram. Nu är det lite... Nej, inte rädd. Alltså det schyssta med att ha en öppen process är ju att alla vi som är med i den här processen, och det är ju ett gäng, både män och kvinnor och partisekreterarkandidater och sådär. Vi kommer ju vara kvar även efter valet. Mm. Så det är liksom, när det är öppet så blir det inte lika dramatiskt. Nej, man blir liksom inte bortvald på det sättet. Mm. Utan man spelar i någon annan position i laget. Mm. Förlåt mig bara här, men jag måste bara först och främst fråga dig. Kan du då, det här är ett lättsamt program, kan du på ett lättsamt sätt berätta för tittarna och för oss... om det nu är så att du blir språkrör och du bara får en chans att berätta ett politiskt budskap, vad blir det då? Kom med. Vad sa du? Kom med. Kom med. Ja, men jag tycker att det stora problemet i politiken idag är att det finns en väldig massa erfarenhet om vad som om livet och om massa verkligheter som inte liksom ryms in i politiken. Att partierna inte samlar tillräckligt mycket människor. Att det sitter en massa människor på läktaren och säger så här borde ni göra. Och ibland har de rätt i det där, så här borde ni göra. För det baseras massa erfarenheter som inte finns bland oss som spelar på plan. Då borde man komma med på plan istället. Mm. Det ser ut som om du håller på att gå, alltså som du vill lämna studion. Är det provocerande att jag sitter så här? Jag tänker på det hela tiden. Vad säger men du, Marcus? Jag förstår det, men jag tänkte att jag måste jag tänker inte på det, men jag sitter ju här. Nej, men jag känner att den är liksom lite kort och jag har blivit lite tjock och liksom allting blir, jag måste sitta på ett visst sätt, och så tänkte jag också att jag måste vara lite, det är så här man ska vara, man ska förleda de stora programmen som tjej. Då ska man vara en karamell och ska man sitta lite här. Och inte ha några åsikter. Jag tycker allt är bra. Ska vi inte prata lite om gubbväldet som ju styr över SVT? Men jag tycker allt är bra. Allt är bra. Har du en take on hela det som är gubbväldsdebatten som nu rasar i både Expressen, Aftonbladet och överallt? Jag har sett rubrikerna, men jag är ju med i en... Jo, det händer faktiskt. Men jag är ju med i en annan värld som också har ett väldigt regerande gubbvälde. Så att jag... Du kämpar för att den ska bli mer jämställd också? Ja, det tror jag absolut ska bli. Och gubbvälde låter fel, för det låter som att det är äldre farbröder i någon mån. Och det är det ju inte heller. Gossvälde. Ja. Nej, men det är ju liksom någon slags... Dels är det en väldig fördel att vara man, vare sig i media eller i politiken. Och det är väldigt fördel att vara med medelålders. Mm. De andra kategorierna sotas liksom bort. Och det borde bjudas in. Det är så, jag har varit intressant också. För mig, jag har ju då gjort premiär på Radio 1, den nya pratradiokanalen, som dumt nog presenterade en lineup med bara män. Inte en enda kvinna. Hur intelligent är det att göra så år 2011? Jag fattar inte. Det är märkligt, ja. Ja, mycket, mycket märkligt. Och onödigt, herregud. Ja. Kunde du bara slängt in oss som jobbar där i 2 timmar? Det hade blivit lika bra. Alltså, ja, verkligen. Jag förstår inte vad motivationen och bakomliggande idé och tanke, vad var det? Nej, jag tror att det bara var... Jag tror inte det fanns någon tanke. Nej, bara slöhet och att man tänker i invanda spår som man är van vid att göra sedan väldigt länge. Men könstänkande är ju inte förankrad bland folk i gemen. Nej.
framförallt inte i media och tv-branschen. Det som var ännu mer intressant, och det här ska ni få lyssna på ett litet urklipp nu, en litet ljudspår. Dagen efter premiären så hade då Gert Fylking, en av gubbarna i gubbväldet MTG Radio, Radio 1, en intervju med porrfilmsskådelsen Cheetah. Och, det har han ju varje dag. Ja, han har ju ett program där varje dag. Men just då, dag två i tisdags, så hade han då en intervju med den här människan. Och det här kan ha varit någon typ av rekord i flåsig gubbkåthet. Vi lyssnar på hur det lät. Du är väldigt vältränad. Du är porrskådis. Och ser ut att kunna gå ner i spagat vilken sekund som helst. Du, är du en sån där deep throat tjej eller? Nej, borde jag ha, nej. Det beror ju på vad regissören vill ha liksom. Ja, men du klarar av det. De här stönen. Är du bra på stönen? De säger att jag är för tyst faktiskt. Och det är för att jag har jättesvårt att agera liksom och få det att låta naturligt. Men om du går fram nära micken, får höra lite. Liksom så. Hur långt går du då när du strippar? Till trosorna. Om man vill ha av trosorna då? Det kostar ju alltid extra. Och då ska det helst vara i ansiktet. Det är också lite olika. En del vill ha den på brösten, en del vill att den ska komma i och rinna ut. Och ja. En del vill ha den i munnen, en del vill ha den i ansiktet. Och... Vad vill du ha den? För mig spelar det ingen större roll. Där har vi det. Och det är klart att det finns något som är bisarrt och sådär, men det finns också något som är djupt obehagligt här, tycker jag i alla fall. Vad tycker ni? Berätta. Men jag får ångest, jag blir beklämd. Men det har ju pågått i månaden nu att de ska knulla i hans studio och porrskådisar hit och dit. Jag vet inte. Jag satt i TV4 Nyheter igår morse och Jenny Östergren och jag och Anders där satt där. Så sa han, men vi har ju inte det här problemet här på TV4. Utan här är ju tjejer chefer och här syns tjejer ute i det. Så jag säger, nej, jag håller inte med. Jag tycker verkligen att det är en kuttersmycket kanal. Liksom, ja, men alla tjejer, men för att de är snygga och hit och dit. Och han hade inte riktigt tänkt på det som ett problem. Och då blev Jenny och jag så här, vi tar inte det här nu, Och jag tror att det är det som är problemens, liksom, det stora problemet vad gäller er män. Att ni ser en bild av någonting, så ja, men det ser bra ut, hälften kvinnornas bla bla bla, men sen den reella makten sitter ju alltid hos gubbarna. Och så är man liksom lite obekväm, vill ha kontroll över sitt eget program eller tjafsa lite, ja men när vi pratat Mona, fan det är verkligen... Vi kan väl gå tillbaka till så här, just den här saken här. Hur fan kan det här sändas? Jag fattar inte det. Alltså, det är just det. För alla kvinnor i hela världen. Upprörande är inte att liksom, intervjua en porrskådis. Det kan må vara fantasilöst för att skapa uppmärksamhet. Men det är ju han gör det på ett väldigt unket sätt. Mm. Alltså han gör det på nästan som det skitdåligt. Ja. Hon blir behandlad som en jävla knullapa. Vad säger Gustav? Nej, men problemet är ju också att när du hela tiden har det här gänget som ska vara extremare och extremare för att få några rubriker och bli omdiskuterad i den här soffan, så kan liksom problemen bakom blir värre och värre. För då är det inte så många som granskar hur cheferna ser ut på TV4 eller på SVT eller i det här mediehuset heller. Därför att då riktas all ilska och allt fokus på att Fylking beter sig illa i den här intervjun. Men vad tycker du om Gert Fylking som radioman? När du hör det här var ju knappast men det här var ju helt vansinnigt. Han förtjänar inte precis ett pris. Vad är det här? Jag är inget bra pris i sånt. Men det är klart att om du först gör en uppsättning med gubbar som ska göra gubbradio och sen så blir det en diskussion om det, om man verkligen får svara, det här har de rätt att göra. Ja. Och så, då drivs det ju till att bli extremare och extremare. Ja, men och så den stora frågan, om man ändå får kalla det så, om vilka som ska vara chefer, vilka som ska vara bestämma, det du tar upp, de problemen som man inte vill se, de kan ju fortsätta vara dolda, därför att då kan vi sitta och vara jätteirriterade på det här, men aldrig tar tag i problemen. Men jag tror att det är det som händer. De som har valt ut de här. Det där, sånt här skymmer strukturen. Ja, och det ska hela tiden, jag tror att det är det som är problemet hela tiden. Att när man inte, man sätter dit någonting för syns skull, men kvinnor ska vara med för att det säljer. Men jaha, vadå? Jag förstår inte att vi inte har kommit längre. Det är så jävla tragiskt. Mm. Det är någon som valt ut de här radioportarna. Ja, det är klart. Och det är någon som låter dem sitta där. Och det är någon som är jättenöjd med att Fylking får lite skit för att vi pratar om honom. Men fler kommer att lyssna på det radioprogrammet. Mm. Men jag tror att den här provokationen är så uppenbar och tom. Och han är så äcklig i den. Så det där vinner han ju absolut ingen på. Nej, inte han. Och jag tror inte han drar så mycket lyssnare. Vad är det han vill med det här? Han vill vara en svensk Howard Stern, antar jag. Något sånt. Ja. Men det var också, han vill uppröra god smak. Det har han ju försökt i hela sin karriär. Ja. Mm. Men det här blir ju bara
oerhört urusel. Men du menade på att någon skulle gå in och stoppa honom, så här, du, nu stänger vi av. Men det här har pågått för väldigt länge och han har bråkat med, låtsas bråkat med chefen då för att de inte får knulla hans studie. Han har gjort en, liksom en höna av en fjäder. Jag tycker, jag vet inte, MTG må vara mansdominerat och de stora grabbarna på, som, ja, men så är det ju ner på, vad heter den där? Stureplansgruppen och de ska göra någon grej av att de sitter och firar jul och det är brudar bredvid och hit och dit. Men det börjar kännas jävligt unket och jag tycker så här, det får bara fort, då kan man inte göra lite mer uppror och kan inte säga männen också, som du och Filip och Fredrik, ni kan ju också ställa er på barrikaderna, då känner ni ändå att ni inte har med några tjejer i era program och hit. Ni får väl för fan också hjälpa till, ni har ju fruar som ni älskar och som ni beundrar så himla mycket och ni har döttrar och allting, det är fan det är unket att inte ni gör mer. Ni är fan liksom den generationens förebilder, eller hur Gustav? Ja. Ja, tack. Och genast gick hjärnan igång, vad ska jag nu göra? Men verkligen, ja, du har ju göra helt rätt. Ja, någonting måste ju göras tycker jag, för annars kan man ju liknande spränga hela världen. Ja. Nej, men det handlar ju om att, att ens dotter ska ha samma chans att bli den bästa människa hon kan vara och göra de val hon vill göra. Men vi kvinnor är ju också så att när vi till exempel lönedealar, då är vi nöjda med det vi får. Bara vi får göra liksom en säsong till och hit. Alltid när jag säger vad jag vill ha, då blir jag så här, va? Nej, det hade vi inte tänkt den budgeten. Nej, men vad tråkigt att ni inte hade tänkt den budgeten då. Mm. Men de säger det, sådana som förhandlar med kvinnor på kanalen, att de är nöjda och sen så halkar de efter och medan männen säger, vad, Luke fick ju en mille förut, då ska jag också ha en mille, annars är det synd om mig. Och så får de det. Så vi har ju också en skyldighet. Men det är mycket svårare för kvinnor. Man får inte bråka, då blir man såhär, ja, då är man under drugge och får inget förlag och man är en fitta och man är alkoholist. Man, ja, men man helt plötsligt ser man bara liksom paria. Och därför sitter jag så här nu. Ja, det är klart att det är ett jättebekymmer. Jag tror dock att det är så att jag aldrig känt att debatten har varit så hetsk som den är just nu. Nej. Någonsin förut, alltså under 00-talet eller 90-talet. Det är fint att Micke går ut då, Leinegard. Han sa väl dumheter i någon krönika. Han sa att TV4 vill bara tjäna pengar på att ha tjejer. Jag tror inte det var inte bara dumheter han sa det. Han sa nog, han hade väl någon teori om varför TV4 har mer tjejer. Men alltså, på ett ganska plumpt sätt. Kökslådenivå. Ja. Då får du göra, Okay, vad finns det för behov? Vad kan vi göra? Det kan inte vara så att Niklas Strömstedt är så himla mycket roligare primetime än till exempel Belinda Olsson. Jag tror inte det. Nej. Det tror inte jag heller. Nu får jag besked från Kalle. Du måste tyvärr sätta dig lite längre tillbaka. Okay. För att det är någon kameravinkel som inte... Men du kan ha värdighet ändå, tror jag. Okay. Låt oss då prata om utvecklingsstörda människor. Och det sätt som på vilket kommersiella företag använder dessa människor för att få goodwill i sina företag. Har ni fått ett grepp om detta, det som händer just nu? Ni vet ju såklart ICA, reklamfilmen. Vi kan se ett snabbt exempel på hur den ser ut, eller har sett ut, ICA-reklamen. Jo, hörni, jag lovade ju att jag skulle skaffa förstärkning. Här är den. Säg hej till vår nya praktikant, Jerry. Vad glor ni på? Har ni aldrig sett en praktikant förut? Ja, då undrar man, är det ett skratt eller är det ett skratt som fastnar i halsen? Vad tycker ni? Gustav? Det är nog tänkt att det ska fastna i halsen lite grann. Jag tycker alltid det är jättesvårt när man ska så att säga tala för någon annan. Och jag har full respekt om det finns människor som blir upprörda över det. Men någonstans så känns det, tycker jag, bra att människor med olika former av funktionshinder får ta plats i det offentliga rummet, får visa sig och får bli en... Men den här killen i senare reklamfilmer jag har sett, så lurar han de andra och han liksom... Men det finns ju en cynism här, intressant, att ICA känns som att de vill använda sig av den här typen av människor för att få ett bättre rykte. Eller har jag fel? Ja, det säger vi kanske, men de första företagen som hade reklam som visade homosexuella par, de applåderade och sa, men vad bra att ni visar upp homosexuella, att en familj inte alltid behöver vara mamma, pappa, barn, utan visar att familjen kan vara annorlunda. Ja, jag tycker att människor med funktionshinder kan ha, liksom, vara minst lika mycket människor i demokratisk mening som tar plats i samhället som homosexuella. Vi är lite så här, rädd för att vi också vill tycka synd om dem. Och nu tar någon ifrån oss rätten att tycka synd om dem. Vi ser ett exempel till. Clarion Hotel har ju då köpt ett program som sänds på TV3. Och det handlar om att marknadsföra hotellet för dem då. Där har de då tagit in utvecklingsstörda människor. Säger man så? Eller blir någon arg på mig nu? Vad säger man? Handikappade? Handikappade, det kan ju vara jag med mina tics. Alltså, ja. Det är ju många... Vet du var handikapp kommer ifrån?
Det är från engelskans hand in cap, alltså tiggare. Aha. Att man har en keps i handen. Jaha. Så väldigt mycket av vårt språkbruk och så här runt det här handlar om den, liksom den gamla synen som ändå lever kvar, att det här är människor som inte riktigt klarar sig själva. Men det är ändå roligt när Jerry lurar de andra anställda. Mm. Då ska vi liksom påtala då att han är då mongoloid, men han är ändå smartare än er. Ja. Ha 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 ha, chiki chiki. Och det blir också lite där, jaha, de som jobbar på ICA, då är de dumma i huvudet. Eller jag vet inte hur man är. Det är alltid något fel. Så här ser det ut när Clarion då låter en utvecklingsstörd jobba i repan. 97. Får man fråga dem om de har haft bilen i garaget? För det tar vi när vi, ja, när vi checkar ut. Okej. Bil, hotell. Nej, fel. Bil, garage. Mm. Där tycker jag är så planterat att de vet att han inte kan engelska. Mm. Att hon inte hjälper honom. Det där tycker jag är lytisk komik. Att man sätter honom i den situationen. Okej. Bra, vad tycker Gustav? Jag har nog sett mycket, mycket värre exempel på. Jag kan inte, det är bara en scen från ett lång tv-serie jag inte sett, men jag har nog sett mycket värre exempel på lytisk komik där man driver med folk. Men det här betraktar man ändå honom som en fullvärdig människa som kan ta ett jobb. Jag tycker att det är jag tycker att det ändå någonstans finns en schysst underton i det här. Sen så kan man nog hamna fel väldigt många gånger längs vägen. Mm. Fast om hon hade sagt så här, fråga om han ska ha bil i garage, do you want to be car in the garage? Mm. Men nu visste de att han inte skulle kunna säga det här. Och då tycker jag att det blir taskigt. Fast blir det inte det visar lika mycket de icke-funktionshindrades svårighet, deras handikapp gentemot att faktiskt jobba ihop med funktionshindrade. Det vill bara öva innan. Jag tror inte baktanken är så jävla ont som man kan tro på det, varken Clarion och framförallt inte på ICA. Jag tror inte. Men visst, det finns ett, jag kan hålla med om att det kanske finns ett mått, nu har inte jag sett så mycket som man kanske borde se för en åsikt, men det kanske finns ett mått av att man ska framkalla lite obehaglig lytisk komik hos. Men det känns också som att de är lite ute efter hur betraktaren reagerar. Mm. Alltså betraktarens fördomar. Det talas om att, att driva med den som är förståndshandikappad. Det talas om att det här är sista tabut som nu bryts när kommersiella företag allierar sig med utvecklingsstörda människor för att bli mer omtyckta. Men det jag undrar är, finns det någonting, är det sista tabut eller finns det någonting som man kan, alltså finns det ett steg till som man kan ta? Dvärgar. Va? Dvärgar. Ja. Men det används väl? Både i tv med Fångarna på fortet och... Fast det används inte på det här sättet. Nej. Men väldigt, just det är väldigt sällan människor som får vara just människor. Ja. Utan de ska liksom vara någonting attiraljer. Där är de ju verkligen gycklare och så här joker. Ja, men det finns, fast det kommer faktiskt en ny tv-serie på kabelkanalen HBO, den amerikanska kabelkanalen, en fantasy-serie som kallas Sopranos i Midgård. Och där finns det en skitcool karaktär som är dvärg. Men han är en väldigt depraverad, suputig dvärg som inte ber om ursäkt för sin existens alls. Men när de hittar föremål i gamla gravar så är det alltid dvärgar med, för de skulle frambringa någon form av lycka i nästa liv. Ja, men jag säger att det är inget tabu längre, och det är en bra skildring av en dvärg. Liksom. Men då skulle man sagt små växt och inte dvärg. Jag gillar dem. Mm. Ja, smurf. Nej, inte en smurf. Dvärgarna kommer bli arga om vi kallar dem dvärgar. Men tabu, liksom, det där tycker jag inte är så stora tabun att skilja det vi såg i ICA-reklamen eller skilja dvärgar. Liksom. Vad fan, det bröts jävligt mycket så tabun bara Big Brother. Big Brother tycker jag är värre. Jag tror faktiskt att funktionshindrade är ett tabu och har varit ett väldigt svårt tabu. Och det tror jag har handlat väldigt mycket om vår egen rädsla att bli funktionshindrade. Alltså när vi pratar om andra olika typer av minoriteter så pratar vi om grupper som vi liksom kan alienera. Då är det de där och så är det vi normala. Mm. Men när det är funktionshindrade, det är någonting alla kan bli. Jag växte, min morsa var jätteföreningsaktiv och företagare och liksom en av stöttepelarna i byn. Och sen så blev hon rullstolsbunden efter ett gäng år. Och plötsligt, tyckte folk väldigt synd om henne. Ja. Och synd om henne. Ja. Det var ju oerhört nedbrytande. Att hon plötsligt inte blev betraktad som en människa. Jag tror det handlar om vår svårighet att... Eller att det här handlar om en grupp som vi skulle kunna bli imorgon genom att ramla ner för en trappa. Just det. Det är inte lika lätt för oss att bli dvärgar. Och därför finns det inte samma rädsla. Vad är det som var din poäng? Ja, min poäng var på frågan om tabu. Att det här är ett tabu som varit väldigt svårt att bryta. Jag är ganska glad om det börjar brytas. Mm. Ja, bra. Det var ju många emot det där, vet jag. Det är många som är extremt irriterade på just den här, de här dels reklamfilmen och dels den här sponsrade
TV-underhållningen från TV3. Men, jag har full respekt för. Ja. Okej, okay, dags för det som vi tycker är spännande. Dödslöpsleken. Vet du vad det är för någonting? Ja, jag har fått det berättat för mig. Ja, det är alltså så att vi imponerar att du avlider, tyvärr. Och du kommer vara saknad och allting. Men, och då har du då tre stycken olika löpsedlar att dö till. Och du får välja vilket löp du helst skulle vilja se att du avled till. I den här filmen Bröllopsfotografen, apropå kändisar och sådär som vi precis pratade om, där finns ju den här oerhört tragiska scenen när Kjell Bergqvist dör. Ja. Minns ni den? Ja, och han har ju sina löp uppsatta på väggen. Ja. Liksom. Det är det han åstadkommit. Och sen så, när han dött så sätter de upp löpet om att han dött också på väggen. Och det är exakt det här. Det är det ni har snott ifrån. Ja, det kan man säga. Utifrån det vill jag ha sagt. Om jag väl är död kommer jag nog inte bry mig så mycket om löpet. Ja, men det här är mest, det är Alex som är sjukligt makabert fixerad vid döden. Nej, det är inte alls. Han ska skriva en bok i ämnet. Det här är typiskt. Så fort man får lite makt över sitt eget arbete så börjar man omvandla sitt arbete till någon slags terapi för sig själv. Ja, och vi ställer glatt upp på detta. Så är det. Han kommer bli en av de stora, den här killen. Okej, välj nu dödslöp. Du har då alternativ 1. Och då är det dåligt igen. Du vet, eftersom det ofta är lite ordvitserier i kvällspressen på rubriker och sådär. Så det första blir vila i Fridolin. Den kände miljöpartisten Gustav Fridolin dog igår kväll. Min släkt hette faktiskt Olin först och sen så blev för 100 år sedan och sådär, så blev bonden ovän med resten av släkten, så gick han till kyrkan och till frid. Nej. Jo. Wow, vilken story. Oh, kul. Vilken... Det... det tror jag inte. Nej. Smålänningen. Vad tycker du om den här? Rolig. Jag hade ju inte skrattat för jag hade varit död. Ja. Men nu när du ser det nu, alltså tycker jag att blir du fnissig? Nej. Nej, nej, det hade jag nog inte blivit. Nej, hade du kunnat skratta åt det där efter döden, då hade det varit läskigt på riktigt. Ja, det kan man ju. Ja, rent sådär logiska. Och här så leker vi med tanke på att rubriksättaren som blir ett subjekt och låter sina egna personliga åsikter färga det löp han gör. Har ju aldrig hänt. Och han har fått lite fria tyglar, verkar det som här. Kanske att det inte var korrat av chefredaktören. Det var väldigt många ursäkter innan det här löpet. Nu räcker upp välde. Okej, då blir det. Då blir det sopan Gustav Fridolin död. Har aldrig gillat den fan. Den hade jag hängt upp på väggen. Ja. Dina efterlevande hade säkert blivit jätteglada över den. Du kommer att få behålla den. Men den morfar sa alltid det. Det är inte ens citattecken på att ha gillat den fan. Nej, för det är ju han själv som, det är han själv som skriver det. Ja. Ja, den. Så jobbar vi inom kvällspressen. Ja. Förlåt, nu avbröt vi dig. Nej, men min morfar sa alltid det, att om du sticker ut hakan så får du vara beredd på en och annan smäll. Så att när folk blir förbannade så är jag alltid lite så här, ja men då har jag lyckats. Det var Emils pappa. Ja, just det. Och den sista då, sista alternativet, också lite så här kaxigt kan man säga. Hur ska du rädda naturen nu då, Fridolin? Miljöpartisten avled stilla i hemmet. Vilket är mer så här... Ja. Det var inte så rolig. Nej, det var faktiskt inte bra. en lite moraliserande fråga. Precis så. Gick du och dog nu? Ja, precis. Exakt, det är jättekul att vara moraliserande. Alltså, när du redan är död. Liksom, förlåt. Det känns som att det blir den kanske. Eller... Jag har nog valt mitten där. Sopan. Gustav Fridolin död. Ja, om jag får välja så hade jag valt den. Jag vet att min släktare tyckte att den var väldigt rolig. Med den här inställningen till osikter. De hade tyckt, det är inte så att de inte hade... Att de inte hade, jag tror att de hade varit ästna, men de hade tyckt det här var ganska kul. Ja, då får du den med dig att hänga upp på en vägg. Du får bli politiker om du kan, tycker jag. Må det dröja länge innan det verkligen händer, Gustav. Det är som jag sa, du har mycket kvar att göra innan du dör. Rädda naturen. Naturen. Okej, vi ska tala om en ny. Alltså, om man ser att det är en ny trend, då är det alltid någon som har haft koll på det här i ett halvår som säger att man är en idiot. Men i alla fall en rörelse som finns nu på YouTube. YouTube är en sån där sajt när man... Ja, men du vet. Förlåt. Förstår du vad det är? Ja. Nu, ja, du nu vet fick du lite hån här från Marcus Larsson. Ja. Och ni ska få se du kanske vill ha den här? Låt Alex prata nu, annars får du en sko i huvudet. Jag ska visa ett par klipp om den här trenden. Ni ska få se på det första och så kanske ni själv kan lista ut vad trenden är. Det här är alltså en filmad, dokumentärt nästan filmad slagsmål, gängst slagsmål på en bakgata i USA. Back up, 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 back up
Fattar det väldigt kul? Men vad är trenden? Är att folk gör lasersvärd eller? Folk trickfilmar lite grann med alltså, Star Wars-svärd i filmer. Vi ska se ett till. Så här kan det se ut på en badmintonplan. Inte alls långt från oss. Du har ingenting på riksdagen? Nej, tyvärr inte ännu. Varsågod. Bra, väldigt kul tycker jag. Vad tycker ni? Ja. Badminton-grejen var ju bättre. Det var det va? Vi ska se om ni tycker är bättre om den här. Hur skulle det vara med en äldre man som inte riktigt kan möjligen då ska ha en ljussabel? Till skillnad från alla som ska ha en ljussabel. Det är ett farligt vapen och man kan ju lätt skära av sig ett ben om man bara hamnar fel med det. Jo, det vet vi ju alla. Den här gamle mannen sa ned seriöst. Oklart hur han fick tag på sitt ljussvärd, men det fick han. Och man märker genast på hans rörelsemönster att det inte är speciellt lyckat. Varsågod. Just att du skrattar väldigt lite. Tycker du? Ja, tycker jag. Nej, jag tycker att det är ler men inte skratt kanske. Kanske en politiska allvarliga röster. Vad är det kul? Ja, jag tyckte det var sjukt. Det är nästan roligast att se hur kul du tycker det är. Jag har inte sett dig skratta så mycket. Men man ser en gammal gubbe och så bara, han har ett livsfarligt vapen i handen som kommer från en film för 30 år tillbaka till. Det är väldigt kul att se det. Men den här sista filmen, det märkte ni att den är ju inte som fake-filmad. Det är en riktig film där de slåss med käppar. Ja. Och så har de bytt ut käpparna med de här svärden. Den första filmen, den var ju mera uppgjord alltså, det var ju en fejk. Och det finns ingen sån badminton-match utan det är också, de har ju bytt ut dem. Okej, där har vi det. Ny trend, och nu får vi veta i kommentarerna att det har varit en trend i 5 år på YouTube, men hur som helst. Dags för tvångsfrågan. Det är moment där våra panelmedlemmar ställer en fråga till vår gäst som de tycker är lite generande och jobbig och lite besvärlig. Något som de har funderat på länge. Vem vill börja? Marcus. Vi börjar med Marcus. Ska jag börja? Vad skulle kunna få dig att ställa upp naken i ett magasin igen? Berätta först när det hände och varför. Det var ett vad som gick fel. Sånt har väl hänt. Sen dess har jag inte gjort så mycket vad faktiskt. Var det så på allvar? Ja, det var ett vad som gick fel. Vad var det? Berätta, vad handlar det om? Nej, men jag hade fått någon förfrågan om att vara med i... Var det veckan? Veckorevyn. Ja. Just det, jag hade väl. Någon kalender där. För det är det jag nämnde målet. Ja. Och det hade jag ju råkat säga på krogen en kväll till några polare. Och senare, så här, man ser klippet här nu, så här, 2 timmar senare så antar jag att jag vet inte riktigt vad det var, men om någonting inte hände så skulle jag göra det. Och det var bara ett par dagar senare ringa upp och acceptera att bli fotad.
Men vad skulle få dig att göra det igen? Vad skulle få mig att göra det igen? Men vad är det de i så här Miss Universum-tävlingar så brukar de ju alltid säga att de vill ha fred på jorden. Ja. Och det är klart, blir det fred i Libyen, då gör jag det. Då, alltså om det blir fred i Libyen för att jag gör det. Mm. Jaha. Ja, inte så här. Okay. Det är fred i Libyen, du slipper igen. Ja. Det är ju ingen hybris det. Nej. Känner du att du ångrar det djupt? Eller är det bara nej, inte speciellt. Det är klart att jag skulle nog inte gjort det idag. Nej. Men jag gjorde mycket annat när jag var i 19 när du nu eller blir språk, som jag inte hade gjort idag. När du blir språkrör och rör dig till de riktigt fina rummen, då kanske den bilden kommer att förfölja dig länge. Och så eller vad tror du? Det kan hända att den ploppar upp i en tidning nära dig. Tack så mycket, Marcus. Vadå, är det på gång att komma in i Aftonbladet? Jag vet inte. Nej. Men vadå, när Schwarzeneggers bilden här, han stod i kalsongen, jag har bara gett bonus. Ja, till herregud, dig kanske. Man kan bli guvernör om man visar på det. När jag skulle hitta en seriös anledning till varför jag gjorde detta. Det händer faktiskt i politiken att man först gör någonting och sen får hitta en anledning till varför man gjorde det. Mm. Men då pekar jag just på jämställdhetsaspekterna runt hela. Det finns ju en tydlig aspekt. Är man kille är man bara lite så här skön och crazy när man gör det. Är man tjej så är man nog i ganska stor utsträckning liksom bortkollrad från att liksom ha den typen av seriositetsstämpel som ändå politiken kräver senare i livet. Och det är rätt orättvist och rätt korkat också att vi har den uppfattningen om mäns och kvinnors nakenhet. Ja, men det där blir fast bra. Då kan man ställa upp i café så har man inte ett genomskinligt linne, inga namn nämnda. Ha? Nu tar vi en ny fråga. Och då kan du sitta här. Marcus, det var en bra fråga tycker jag. Får vi se om Anders är bättre? Ja. Hoppas det. Men jag såg den här filmen igår med Black Jack och vad heter han? George Costanza, han spelar George Costanza. Vad heter han? Vad du vet? Jason whatever. Jason, Min äkta kärlek. Ja, just har du sett det. Den? Ja, jag såg faktiskt lite av den igår. Gjorde du? Ja. Gud vad bra, då såg vi med det två. Det var något gemensamt. Men då i alla fall, på slutet av filmen så visar sig Jason då att han har sina problem med tjejer, de vet inte varför och sådär. Och då drar han ner, drar ner sina byxor så har han en liten så här hundsvans, fast i skinn då. Alltså liksom en människa så här, som han vickar med. Det är därför han inte kan få till när han skäms så mycket och sådär. Och då undrar jag, vad av dina fysiska åkommor skäms du mest över och är mest stolt över? Oj, det var också en bra fråga tycker jag. Tack. Ja. Min bror kallas för Snygg Tobbe i bygden hemma vid. Mm. Och när jag gick i högstadiet så var det på fullt allvar så att tjejer i klassen kom hem till mig för att titta på min bror. Mm. Vilket gjorde att när tjejer väl började komma hem till mig för att vara med mig så trodde jag ju aldrig riktigt på det. Nej, så det blev fumligt. Ja, men alltså att jag inte är lika tränad som min bror, det kan väl vara ett litet komplex jag haft. Det var ofta så att folk kom hem till mig när jag var ung för att de ville se på min dvärgbrorsa. Som jag pekade på honom. Ja, det är sant. Ja, okej. Jo, men det är sant. Var det dvärgen så sprang Kalle runt någonstans och gömde sig i någon kylskåp eller någonting. Men nu är han producent. Nu är han producent. Mellan mig och min bror. Och titta vad han var. Det är väldigt bra. Det kan man säga att din sån där stora journalistpolitisk karriär är en kompensation för det. Nesan. Att ha en bror som tjej. Vilken psykologiserad som vi lever på med. Ja, men, och du är ju växterapist. Ja, förlåt. Jag ska hålla tyst. Jag bara lägger upp bilden. Man vill verkligen se din bror. Ja. Om du är liksom den fula brorsan, så du är ändå väldigt vacker man. Vacker uttryck du använder mycket. Vet men jag tycker att i det här fallet så är han vacker. Jag tycker inte att Micke Nyqvist är vacker. Men det är ju Gustav. Ung och vacker. Ung och vacker. Mm. Det går över. Men det blev väldigt fumligt när du stod där och skulle knäppa upp blusen och blev så här, de vill egentligen att det här ska vara min brors händer. Blev det mycket sådana tvångstankar? Det var väl sådär framförallt när man har flyttat upp. Jag flyttade upp till Stockholm till Sågen utanför Haninge som 15-åring. Och när man fick som tjejer efter det och det började bli lite så här seriöst och de skulle träffa brorsan. Det var jobbigt. Åh nej, tänkte du då? Ja, men lite sådär. Ja, nu kommer det gå som det går. Men det är faktiskt... Det har alltid gått bra. Jag har aldrig förlorat någon flickvän till min bror. Sådär. Nej. Nej. Bra. Snygg Tobbe. Bra fråga. Den får en 3 plus i betyg. Din får 4 plus, Marcus. Du var lite bättre idag. Just det, du är kille, förlåt. Ja. Nej, men du jävlar, du kan inte dra allt nej, i det här. Med de orden så avslutar vi programmet. Tack för att du kom, Gustav. Tack panelen. Vi ses igen om en vecka. Hej.